Välkomna till blåljustältet, vilket förutom att vara räddningstjänsten Gotlands temporära brandstation här i Almedalen i grunden är ett samarbete mellan räddningstjänsten Gotland, SOS Alarm, Riksförbundet ambulanssjuksköterskor och Storstockholms brandförsvar. Vad roligt att ni har kommit hit idag. Vi ska göra vårt bästa för att det här ska bli ett intressant och givande seminarium för er. Jag heter Veronica Sandström. Till vardags är jag chef för riskhantering och förebyggande och för kommunikation inom Storstockholms brandförsvar. Men idag fungerar jag som moderator och ska försöka lotsa oss igenom det här. Förutom ni som är här i tältet idag så vill jag hälsa välkommen till de som i antingen i realtid eller senare ser oss på nätet. Våra seminarier och mycket annat hittar man på www.storstockholmbrand.se. Dagens seminarium, det är det första i en serie om 5 som vi har här i blåljustältet i veckan. Under veckan kommer vi prata om krisberedskap, civilförsvar, om hanteringen av stora skogsbränder och om kunskaper som kan göra skillnad för livet mellan liv och död. Av och till under veckan så ställer vi också saker lite mer på sin spets genom att ge personer uppmaning plats i korgen. Det betyder att vi hissar upp dem i vår stegkorgen på vår hävare. Och där börjar utfrågningen. Och enda sättet att få komma ner är att man svarar rakt och ärligt på frågorna. Inga politiker svar. Dagens seminarium handlar om riskbilden för att farliga eller toxiska kemiska ämnen kan komma att användas vid ett antagonistiskt angrepp i Sverige, till exempel i Stockholm. Hur ser den hotbilden ut? Vad betyder det för Sverige? Vilka scenarier måste vi förbereda oss för? Tröskeln för att använda kemiska stridsmedel i militära konflikter har sänkts dramatiskt i världen de sista åren. Den massiva användning av stridsmedel som har skett i konflikten i Syrien visar att det har skett en förändring i sätt att föra krig som kanske i någon mening för oss tillbaka till tiden för första världskriget. Betyder det att steget därmed har blivit kortare även för icke-statliga aktörer, för kriminella eller vansinnesdådare att genomföra eller att hota att genomföra attentat med CBRN-medel? Det är en fråga som vi måste våga ställa oss. CBRN, det är ju ett samlingsbegrepp för kemiska, biologiska, radiologiska och nukleära hot och risker. Och det är det vi pratar om idag. Blåljusmyndigheternas uppgift på skadeplatsen är att rädda liv, avbryta gärningspersonerna och så långt det är möjligt minska effekterna av angreppet. Hur kan blåljusmyndigheter, sjukvård, försvarsmakt, andra samhällsaktörer arbeta ihop för att stå emot och förhindra följderna av ett antagonistiskt CBRN-attentat mot en publik plats, till exempel tunnelbanan? Jag vill be Magnus komma upp, Magnus Nordmark från FOI. Magnus är senioranalytiker vid FOI och expert på frågor kring nedrustning och icke-spridning av massförstörelsevapen och hotbedömning vad det gäller massförstörelsevapen och terrorism. Magnus, du ska ge oss en introduktion till ämnet. Finns det en riskbild i Sverige kring CBRN-hot för icke-statliga aktörer, och hur ser den i så fall ut? Tack Veronica, och tack för att jag fick komma hit och bidra till det här seminariet. Jag kan börja med att säga att den grupp på FOI som jobbar med att titta på den här typen av problemställningar ser tämligen regelbundet incidenter runt om i världen där personer försöker förgifta andra med toxiska ämnen. Det är incidenter som ofta präglas av lättillgängliga kemiska giftiga ämnen som används främst riktat mot personer i nära relation. Vi kan också konstatera att vi i Europa var förskonade från storskaliga terrorattentat där den här typen av vapen används. Och vi ser egentligen inte idag att det finns grupper eller aktörer i vårt samhälle som har både intention och förmåga att åstadkomma den typen av attentat. Så sannolikheten för den här typen av händelser är bedömt låg just nu. Däremot så ser vi en rad faktorer i vår omvärld som vi anser utgör anledning till att vi behöver egentligen kritiskt granska och diskutera vår förmåga för att kunna hantera den här typen av incidenter i framtiden. Och för det första, det som Veronica var inne på inledningsvis här, så ser vi, har vi sett ökad användning av både kemiska stridsmedel och andra giftiga ämnen runt om i världen den senaste tiden.
Det gäller bland annat konflikten i Syrien och Irak förstås. Men vi ser också attentat mot personer i publik miljö med kvalificerade stridsmedel. Och då tänker jag ju naturligtvis på mordet på den nordkoreanska ledarens halvbror i Kuala Lumpurs flygplats 2017, då VX användes ankomstentrén egentligen på flygplatsen. Jag tänker naturligtvis också på mordförsöket på den ryska, för detta ryska underrättelseofficeren Skripal i Salisbury för ett år sedan, där en annan typ av nervgas användes och som fick väldigt stora konsekvenser lokalt, där fler människor då kontaminerades, exponerades för den här extremt potenta nervgiftet. Så vi kan konstatera då att trots att vi har under väldigt lång tid haft väl etablerade normer och regelverk mot användningen av den här typen av vapen, och det faktum att 96% av världens deklarerade innehav av kemiska stridsmedel har förstörts, så har vi aldrig sett, som vi har gjort de senaste åren, så många incidenter och användning av kemiska stridsmedel som vi har gjort. För det andra så ser vi en problematisk trend när det gäller terrorhotet i sig. Och det gäller framförallt sen kalifatet i Syrien och Irak nedkämpades, har vi sett inspiration, information, vägledning till attentat och attentatsförsök i västländer som är problematisk. Den här typen av informationsspridning för att radikalisera, inspirera till attentat i väst är absolut ingenting nytt. Det har vi sett under väldigt många år. Men det som är skillnaden här nu är väl att vi har personer med erfarenhet, praktisk erfarenhet och kompetens som har utvecklats inom ramen för konflikten i Syrien och Irak som utnyttjas för vägledning och inspiration till personer som befinner sig i väst. Och ett exempel på det är ett attentatsförsök i Sydney för 2 år sedan som avbröts, tack och lov, tack vare underrättelsesamverkan kan man väl säga, mellan partnerländer. 2 bröder som med hjälp av stöd och vägledning från personer i Syrien försökte utveckla en utspridningsanordning för att sprida svavelväte. Och problemet med det här är att de ämnen som behövs och som var utnyttjades för i det här sammanhanget är väldigt lätt att få tag på och inte alls farligt att hantera var för sig. Sättet att sprida ut det på är också tämligen okvalificerat. Behöver inga specifika utspridningsanordningar, utan själva det tryck som skapas av reaktionen när 2 ämnen reagerar med varandra gör att den här gasen sprids. Dessutom så behövs det inte särskilt stora mängder av den här typen av ämnen för att skapa en utspridning av det här ämnet som kan skapa väldigt stora problem om det sker i begränsade utrymmen. De här 2 attentatsmännen i Sydney, de är ju gripna och har ställts inför rätta. Men de personer som har väglett och aktivt stött det här attentatsförsöket finns ju kvar. Och det är ett stort bekymmer att det finns personer som på distans kan ge den här typen av vägledning och inspiration för den här typen av attentat. Vi har även det senaste året sett 3 fall där det finns anledning att misstänka attentatsförsök med toxiner i Europa. Också med koppling till den här miljön som jag pratar om. Så sammantaget kan man väl säga att hotbilden är fortsatt låg för just den här typen av attentat. Men det finns faktorer som är problematiska och som vi behöver beakta i hur vi utvecklar vår förmåga att hantera kriser i framtiden. Man kan alltså konstatera att det är förhållandevis enkelt att tillverka sin egen kemiska bomb. Enkelt och enkelt, men det blir ju naturligtvis enklare om man får stöd och vägledning av personer som har gjort det här förut och vet hur processen ska gå till och hur
de olika stegen i att utveckla den här förmågan ska se ut. Och dessutom hur man kan använda det på ett effektivt sätt. Det innebär ju att attentatsmännen egentligen inte behöver ha någon särskild kompetens. Och om man då använder tillvägagångssätt som baseras på ämnen som är fullt tillgängliga i vårt samhälle och inte alls kontrollerade på något sätt, då kan det vara ganska enkelt faktiskt. Tack så mycket. Torbjörn vill jag börja komma upp. Torbjörn är polisområdeschef på Gotland. Och du fungerar också som kommenderingschef i det ni inom polisen kallar för särskilda händelser. Som det här som vi pratar om idag skulle vara ett exempel på. Om det inträffar en terror eller annan händelse med pågående dödligt våld, så är det ju polisens uppgift att avbryta gärningspersonernas handlingar och se till att de kan lagföras. Men om en gärningsperson i det här scenariot skulle släppa ut ett farligt ämne i tunnelbanan, hur avbryter man en sån handling? Det är naturligtvis så att i de här situationerna, precis som i situationer med pågående dödligt våld, med vapenvåld där man skjuter och så är polisens uppgift att avbryta det så fort som möjligt. Den här situationen kan vi väl jämställa egentligen med en situation när någon ska detonera en bomb. Sannolikt så kommer det vara så att processen, så att säga, att sprida ämnet är redan startad. Och det är inte säkert att personen ens är kvar när vi i övriga samhället får reda på att det här händer. Men i grunden så är det naturligtvis så att det är vår uppgift att gå in i det här området som då kan vara kontaminerat med farliga ämnen och agera mot en gärningsperson. Sen är det ju så att det finns en mängd olika sätt att sprida de här ämnena på beroende på vad det är för ämne och som vi har hört här av Magnus att... lösningen är inte densamma för alla. Så att man kan tänka sig att personen finns kvar. Man kan tänka sig att personen redan är långt borta, så att säga. Och då kan man fråga sig, vad har polisen för beredskap för att hantera det här? Grundläggande så har all polispersonal i Sverige en viss utbildningsnivå när det gäller att skydda sig mot farliga ämnen och kunna agera i en miljö eller in till en miljö där sådant finns då. Och sen har vi vissa specialenheter som har en mycket, mycket högre nivå då. Så att det är egentligen precis som med all annan insatskapacitet. Att det varierar beroende på var man tjänstgör och vilken situation vi befinner oss i. Därför går det inte att ge ett rakt svar på hur agerar polisen och hur stoppar man det här, så att säga, utan det beror på från situation till situation. Men rent allmänt så kan man säga att vi är hyfsat väl förberedda. Alltså, generellt sett så är Sverige ganska långt fram i Europa när det gäller att kunna agera mot sådana här saker. Därmed inte sagt att det är tillräckligt, utan vi kan göra mer tillsammans. Och naturligtvis så är det så att vi med automatik kommer att jacka ihop med andra myndigheter och organisationer, räddningstjänsten, sjukvården och andra för att hantera en sån här situation. Ja, jag tänkte väl stanna där om det inte är fler frågor. Du var föredömligt snabb. Det är ju en svår uppgift att hålla 5 minuter, men du klarar det på 2:15. Ja. Jag tänker, hur mycket övar ni idag i polisen i den här typen av kontaminerade miljöer? Ja, som jag sa, det beror lite på vad det är för enhet man arbetar vid. Vi har vissa enheter som då arbetar väldigt mycket med det här. Nationella insatsstyrkan, det vi förut också kallade våra piketenheter, våra regionala insatsstyrkor, nationella bombskyddet och sådana saker. Sen har alla poliser som är i yttre tjänst en grundutbildning i det här och ett visst skydd mot det här. Och det här övas återkommande, åtminstone ett par gånger om året. Det är en situation som skiljer sig därför att det finns en... Det skiljer sig så tillvida att det inte är kanske en olycka, utan att det finns en avsikt bakom. Ja. Men
som vi kanske normalt sett inte räknar med i ett samhälle. Ja, men det är väl inte otroligt heller att tro att inträffar en sån här situation, till exempel i tunnelbanan, så förstår vi kanske inte vad det är som händer förrän vi står inför fullbordat faktum och det har gått ett tag in i situationen. Vi kan dra paralleller med Drottninggatan och Bryggargatan 2010 när vi hade det första försöket till en självmordsbomb. Eller ja, det blev en självmordsbomb, men tack och lov inga andra skadade än gärningsmannen själv. Där var vi tagna på sängen. Nu vet vi att det här förekommer och finns här, och nästa dåd med lastbilen på Drottninggatan, där hade vi en helt annan beredskap. Så att vi går igång snabbt och vi kan agera. Men jag skulle vilja säga så här, att när våra organisationer kommer in i bilden, då finns terror med i medvetandet och att det kan finnas en ond avsikt. Men fram till dess så är det inte givet att det är uppenbart från början vad det är som pågår, vad det är som händer. Tack så mycket. Då så vill jag be Niklas Haglund, som är regional beredskapssamordnare för Region Stockholm, det som tidigare kallas för landstinget, som alla vet. Även här. Även här. Ja. Och du är ju också då särskilt ansvarig för CBRNE-frågor och regional övningsledare för sjukvården i Stockholm. Niklas, hur påverkas sjukvården och den kanske prehospitala sjukvårdens arbete om det skulle ske ett avsiktligt utsläpp utav kemiska substanser? Hur ser er kapacitet ut? Ja, alltså regionen ansvarar ju för att det finns en sjukvård, för att vi kan ta hand om skadade oavsett egentligen vad det är som har hänt. Så det är vårt ansvar om det är en terrorattack eller om det är en bussolycka eller som i det här fallet då något kemiskt utsläpp. Så påverkade blir vi. Det kommer vara en rejäl utmaning. Om vi har ett Det som komplicerar det mest tror jag är osäkerheten kring vad det är för ämne. Rädslan att gå in och jobba och ta tag i det här, både prehospitalt och inne på sjukhusen. Får vi ett stort skadeutfall så kommer vi ha brist på transporterande resurser säkerligen. Får vi in kontaminerade, alltså nedsmutsade patienter till sjukhusen, så behöver man ju sanera de här så man får dem rena innan man kommer in på sjukhuset. Och det innebär att vi måste dra igång saneringsanläggningar som vi har på alla sjukhus. Och det är resurskrävande. Det kommer påverka sjukvården i stort. Vi kommer säkert få en brist på intensivvårdsplatser och respiratorplatser om vi nu pratar om ett gasutsläpp som sätter sig på andningsvägarna för ett stort antal patienter. Där har vi ju redan idag begränsade möjligheter. Och sen tror jag att vi kommer ha en enorm krisstödsinsats att ta tag i efter händelsen är så att säga över, det akuta skedet har hanterats. Så det kommer påverka oss mycket. Men jag tror också att vi, nu pratar jag ju för Stockholm, vi ser lite olika ut i landet, men jag tror att vi åtminstone på pappret har en god beredskap att kunna arbeta i en sån här miljö. Vi har genomfört en del stora förändringar de senaste åren. Bland annat har vi nu ett nationellt koncept för hur vi ska jobba med sjukvårdsledning i ett skadområde. Vilket innebär att när vi då tar hjälp av angränsande län, som vi säkert kommer göra i ett sånt här läge, och det kommer ambulanser från Uppsala eller Sörmland eller så, så jobbar vi på samma sätt som man gör det. Så de känner igen sig i strukturen. Och det tror jag borgar för att vi kanske får igång en vårdkedja och kan hjälpa patienten. Principen i det här sjukvårdsledningssystemet som populärt kallas PS är att första ambulans som kommer fram ska ta tag i det här och börja organisera arbetet. Jag tror inte, eller jag vet att inte alla våra 1000 anställda i Stockholm är liksom förberedda och rustade för att leda en händelse, en terrorattack eller som i det här fallet då en kemisk terrorattack. Så därför har vi infört särskilda ledningsenheter i Stockholm. Vi har 3 stycken stabsfordon. Jag tittar på räddningstjänst och polis och försökt spegla deras organisation. Så vi har 3 enheter dygnet runt som bara jobbar med att leda vid en särskild händelse. Var med i planeringen inför event och insatsplanering också. Men de ska inte transportera några patienter, de är ingen bår, utan de ska kunna hantera en sån här situation och leda ambulanssjukvården. Den största omedelbara vinsten med det är att vi nu har personer som har sökt sig att jobba på de här bilarna som faktiskt är intresserade. Sen kommer det
ta ett tag innan vi har byggt upp kompetensen fullt ut kanske. De har också mycket bättre möjligheter till att öva. Men det här som vi pratar om nu med kemiska händelser eller CBRN i stort, där finns det en stor osäkerhet. Vår utbildningsnivå kan jag nog erkänna inte är på topp alla gånger. Så därför har vi valt att en av de här ledningsenheterna är en CBRNE-ledningsenhet. En enhet dit de som har en fördjupad kunskap redan från början kanske och som vi erbjuder en fördjupad utbildning för att jobba. Vi har också utrustat de här bilarna med ett ganska rejält batteri av antidoter, alltså motgifter mot kemiska ämnen. De har en del saneringsutrustning med sig. De har tekniskt stöd så att man kan läsa på det här som kallas RIB. Läsa på vad det är för typ av ämne och tänka till kring säkerhet. Och även detekteringsutrustning så att man kan få en uppfattning om vad det är man har att jobba med. Och där tror jag vi har en stor vinst. Och det var ledningsdelen då. Sen har vi alla de här prehospitala resurserna, våra ambulanser. De har också en god förmåga att jobba i en farlig miljö. Alla ambulanser har en kemskyddsdräkt som står emot såna här medel. Alla har ett andningsskydd. Idag har man en skyddsmask, en filtermask. Vi håller långsamt på att fasa ut dem. Det finns ett problem med de där skyddsmaskerna. Dels så kan man glömma att ta med sig dem i bilen. Det skulle inte hända, men man skulle kunna ha det så. Och dels så måste de vara personligt tillpassade, de måste vara täta. Och testar man det när man börjar jobba i ambulansen så kan det vara så att ansiktsformen ändras över åren. Man blir större eller mindre, äldre eller odlar skägg. Och då blir det också bara en säkerhet som egentligen är på pappret. Så vi byter ut dem mot friskluftshuvor. En huva man drar på sig som passar alla med ett fläktpaket på ryggen. Som gör att det blir ett övertryck. Och då kan de ligga i alla bilar och passar alla. Jag ska runda av. Det tror jag blir ett lyft. Kommer jag av mig lite grann där. Låter det som att det går jättebra för oss. En svaghet om vi tänker att vi faktiskt ansvarar också för att sanera patienterna. Räddningstjänsten ansvarar för livräddande personsanering. Att få dem helt rena, det är sjukvårdens uppgift. Då har vi enklare saneringstält. Inte riktigt så fint som det där lästältet utanför, men enklare. Som vi kan få ut i skadeplats. Vi har saneringsmedel. Vi har tvål och svampar och nagelfilar och allt man behöver, men vi har inget vatten. Och det är vatten som gäller. Så där behöver vi hjälp av räddningstjänsten. Och scenariot som vi pratar om idag så tror jag inte att vi behöver oroa oss för att räddningstjänsten inte kommer ut på en sån händelse, kommer Svante berätta. Men har vi en mindre händelse så funderar vi ändå på att vi ska kunna bli helt självgående om räddningstjänsten inte tycker att det är deras sak. Så möjligtvis att vi behöver skaffa vatten också till ambulansfunktionen. Ja, tiden är ute. Du lyfter er höjda beredskap och ledningsstrukturer. Jag tänker, du nämnde också det här med rädslan. För det kanske inte bara är den faktiska verkligheten vi har att möta här, utan även en bild av verkligheten. Om det sprids ett rykte så kanske ni påverkar det ett patientflöde på något vis. Ja, det gör det säkert. Det såg vi vid Drottninggatan också, att det påverkar. Det är svårt med ryktespridning och den informationen som kommer ut till alla går ju väldigt mycket snabbare än vad vi kan åstadkomma. Men vi kommer ju ha en regional sjukvårdsledning och vi har kommunikatörer och vi kommer använda våra forum 1177 och hemsida och sen också försöka få ut ett korrekt budskap. Men jag är säker på att ryktespridningen går snabbare än oss och man kommer agera på det. Inne på sjukhusen kommer man agera eftersom man inte får tillförlitlig information från mig som till exempel. Eftersom det tar tid att få korrekt information. Tack så mycket. Vill jag be Svante Borg, som är förbundsdirektör för Storstockholms brandförsvar, komma upp. Byter vi skylt här. Var är du? Du får välja det namn du gillar bäst. Det hade inte valt Svante. Svante, du är alltså förbundsdirektör för Storstockholms brandförsvar. Tidigare har du arbetat som sjukförsäkringsdirektör på Försäkringskassan och har också en bakgrund som överste och regimentschef inom Försvarsmakten. Hur ser räddningstjänstens arbete ut vid CBRN-händelse i publik miljö, som till exempel en tunnelbanestation? För att kunna gå in och arbeta i ett sånt här område så måste ni ju skydda er egen personal och kunna hjälpa andra. Vad är er viktigaste roll i händelse av en sånt här scenario? Ja, innan jag svarar på den frågan så tänkte jag faktiskt ta mig friheten och börja med att ställa en fråga så här. Varför är vi i det här tältet idag? Jo, det kommer sig av att
Samverkan Stockholmsregionen, den krisledningsorganisation som finns i Stockholmsregionen, tillsammans med några av oss. Vi besökte London för 1,5 år sedan. Och London Resilience Group, som vi har samarbetat med under många år. Där hade man lyft ett särskilt ämne under en workshop en hel dag. Och det var just en attack med klorgas i tunnelbanan. Och vi fick sitta med kring borden och vi fick sitta och diskutera med alla de här olika aktörerna. Och det gjorde att vi drog ganska många slutsatser och ställde oss själva ganska många frågor. Och det var cliffhanger, för nu går jag över och svarar på din fråga. Jag tänkte komma tillbaka till den i avslutningen. I grunden så är det så här att räddningstjänsten gör ju i det här fallet, om vi har en aktörsdriven olycka, kemolycka eller vad vi ska kalla det, på samma sätt som alltid. Vi kommer den enskilde inte längre klara av att lösa uppdraget. Vi har ungefär samma utrustning och vi går på vår basala träning. Vi kan komma väldigt långt med det. Vårt uppdrag, det är ju att bryta skadeförloppet och rädda liv. Den här typen av olyckor tillför en uppgift till oss. Och det är att indikera och detektera vad det är för skadligt ämne vi pratar om. Och jag tänker återkomma till det lite längre fram, för att i grunden så är det kanske det uppdraget i det här fallet som är det som, vet du, styr vår taktik mest, som påverkar vårt sätt att jobba mest. Lite grann som polisen tänkte när ni bytte ert system, det vill säga gå in vid ett pågående dödligt våld. Alltså, då fick ni någonting som ni fick som en ledstjärna, och jag tänker komma tillbaka till sättet att se på indikeringsbehovet. Men man skulle kunna säga så här att räddningstjänsten, vi möter den här attacken eller det här hotet i tre perspektiv. Och först är det då vår egen skyddsförmåga. I likhet med polisen så har vi god skyddsförmåga. Vi har ju ett grundskydd på alla enheter som är väldigt högt. Vi har möjlighet att förstärka med splashdräkter och vi har egen luft och vi har ansiktsmasker. Alltså kan vi agera under mycket korta tidssekvenser, kan vi agera i mycket farliga ämnen. Och i det avseendet så är det någonting som vi tränar på mycket. Vi är ju i ganska ruffa, dåliga miljöer, även om det inte är någon aktör som har skapat dem. Och sen har vi specialenheter. Vi har specialenheter som kan vara länge och verka länge i svåra miljöer och som också kan ha uppdrag som indikering, detektering med mera. Vad har vi då för möjlighet att påverka skadeutfallet? Ja, det beror ju naturligtvis på vad det är för någonting. Men vi brukar ju säga vid en kemolycka att vi jobbar med livräddning, utrymning, avspärrning och sen gäller att frysa olycka. Och det är ju på samma sätt här. Men vi kommer tillbaka till det här med indikera och detektera. För en vanlig kemolycka, ni hör hur man blir färgad av ett konstigt yrke. Men då kan vi till och med läsa på den lastbil som har vält och se exakt vad det är för gas eller för substans som nu är farlig. Och vi kan bygga hela vårt sätt att jobba efter det här. I det här fallet så kommer vi ner i en tunnelbana där folk kräks och mår dåligt. Det enda vi vet. Hur ska samhället agera samfällt i det här fallet? Ja, vi blir ju tvungna till att få reda på det mest väsentliga. Vad är det vi möter? Är det någonting som vet, Torbjörn var inne på och vet du, Magnus? Någonting i grunden ganska ofarligt men som finns i en koncentration som just här och nu är livsfarligt för de människorna i nästa 15 minuter och sen så kommer det inte vara lika farligt längre. Eller är det Novichok som vi pratar om i Salisbury? Det innebär egentligen att vi behöver göra det som nästan som preet skulle jag vilja säga. Den tredje perspektivet är skydd mot påverkan från någon angripare. Det var Torbjörn inne också. Det är likadant som vid vilken sån här attack eller den här typen av insats som helst. Vi har inte det. Vi behöver samverka med polisen väldigt, väldigt nära för att kunna komma till verkan. Nu ska vi se om Torbjörn håller med mig. Det kan du få möta att säga så här. Om man pratar om en kemisk, alltså en aktörsdrivet kemisk attack, så skulle jag nästan kunna säga att vi har tagit över lite grann av polisens huvuduppgift om det är en aktörsdriven mänsklig attack.
För om man tänker så här. Tänk spåra och avväpna gärningspersonen. Alltså se till att inte kanistrarna släpper ut mer gas. Ta reda på var de är någonstans. Se till att de inte längre är lika farliga. Tänk unik skyddsutrustning som bara du behöver ha för att kunna skydda dig själv för att komma till verkan. Och tänk klinisk prioritering. Vi går förbi de som dör eller är skadade bredvid oss. Vi måste komma fram dit till den vagnen eller till den platsen vi är för att kunna detektera vad är det frågan om. För kan inte vi göra det så kan ingen annan agera på rätt sätt. Lite grann, det är naturligtvis väldigt långt isär, men teoretiskt sett så känns det som att räddningstjänsten är lite grann åt det hållet. Ja, hur farligt är det här då? Hur mycket ska vi alarmera om det här? Ja, jag tycker så här att vi brukar jobba med en fyrfältare med sannolikhet och konsekvenser. Vi måste börja jobba i den här delen av fyrfälten som har liten sannolikhet med väldigt stora konsekvenser. Och vi behöver avdela resurser. Hur lång tid har på mig? Ingen alls. Då ska jag avsluta med att gå tillbaka till London för 1,5 år sedan. Ja, jag kände mig ganska trygg i mångt och mycket när man berättade vad de kunde och vad de gjorde och vilka resurser man hade. Naturligtvis, London är så mycket större än vad vi är. Det var i ett avseende som jag kände mig otrygg och som kommer att färga hur jag vill och räddningstjänsten ska driva det här. Det var det att när vi spelade spelet, nu har det gått 15 minuter. Vad gör polisen? Då visste polisen exakt vad de gjorde. Räddningstjänsten visste vad de gjorde. Tunnelbaneansvariga visste vad de gjorde. Och framförallt så visste de vad de andra gjorde. Det vet inte vi. Och det måste vi öva på för att det endast tillsammans som vi kan få full verkan av det här. Och då måste vi öva och jämföra våra sätt att jobba de här frågorna. Då kommer vi kunna använda de fina resurser som finns här. Till exempel det som står här ute. Tack. Tack Svante. Du tog ju uppföljningsfrågan bara på inspiration. Att avgöra vilket agens eller vilken substans som det handlar om, det är alltså er centrala uppgift. Kan man säga att det finns risker att bara prata om det här överhuvudtaget? Alltså finns det inte en risk att i negativ bemärkelse inspirera någon när vi diskuterar och pratar kring de här frågorna och vilka roller vi har? Ja, så kan man alltid resonera och man ska alltid vara försiktig. Men jag tror inte om vi pratar om det här att vi påverkar den enskildes möjlighet att tillverka. Jag tror inte vi gör det enklare för den enskildes möjlighet att förvara, transportera och använda. Eller den enskildes dedikering till att göra det här överhuvudtaget. Och då tycker jag att vi påverkar vår egen förmåga att kunna verka om det som är det stora K-et i konsekvensen om det sker. Så absolut, vi måste kunna prata om saker. Tack så mycket. Vill jag välkomna Mats upp. Mats Ström som är brigadgeneral och kommunikationsdirektör i Försvarsmakten. Du har en lång bakgrund som officer, bland annat som chef för Försvarsmaktens logistikförband. Du har också arbetat i NATO- och FN-missioner utomlands och jobbat med logistiksystem inom Försvarets materiellverk. Mats, vad kan Försvarsmakten göra? Vi tittar ju liksom på den konkreta insatsen, olyckan här som händer. Vad är Försvarsmaktens roll att kunna stödja samhället i händelse av ett antagonistiskt CBRN-attentat? Har Försvarsmakten en roll där? Jag tycker man ska titta utifrån tre perspektiv. Och det första grundläggande är egentligen hur jobbar man preventivt eller proaktivt. Det ena handlar om att ha en godtagbar lägesbild om vilket hot som kan föreligga. Det andra, det handlar ju om de facto inom Försvarsmakten att ha en sådan grundläggande förmåga att man kan agera när det väl händer. Också ha en sådan utrustning som krävs. Och det tredje, det är att ha beredskap för att kunna stödja vid en eventuell olycka. Om jag börjar med den första biten, lägesbild, så har ju Försvarsmakten till uppgift att inhämta, analysera och förmedla om vilka yttre hot som kan föreligga mot nationen. Och det kan då gälla terrorism eller statliga aktörer. Och det
får vi den lägesbilden upprättar vi ju via de olika inhämtningskällor som vi har. Sedan förmedlar vi det ut i samhället, främst genom NCT, alltså det nationella centret för terror. Och där förmedlar vi vår information som vi då har fått från olika områden. Försvarsmakten kan ju agera på olika sätt mot en sån här typ av eventuell aktion. Antingen inom ramen för höjd beredskap, och då är det ju egentligen frågan om ett preventivt eller någon form av väpnat angrepp från en statsaktör. Men också stödja i form av stödja civilsamhället i form av lagen om stöd till samhället, skydd mot olyckor eller stöd enligt terrorlag. De här tre senare delarna, det är då när vi stödjer polismyndighet eller räddningsledare efter begär. Sen kan jag också säga så här att vi har ju under många år haft en bra grundläggande och har grundläggande kunskap rent generellt, och det är därför att vi har ju vistats rätt mycket i internationell miljö, och i internationell miljö har vi hela tiden försökt att vara beredda på om detta hotet skulle uppstå. Sedan skulle jag vilja gå in på det här med beredskap. Vi jobbar ju internt med Försvarets forsknings FOI eller Försvarets forskningsinstitut. Och vi har det speciella myndigheten eller förbandet Totalförsvarets skyddscenter i Umeå. Tillsammans upprätthåller vi både kunskap och förmåga att agera om någonting händer eller om någon så önskar att ta stöd av oss. Vi kan säga här att det här också är väldigt speciellt, därför Försvarsmakten har med detta, denna organisation, skyddscentrum, har i uppgift att stödja samhället om någon form av terror eller olycka kopplat till CBR skulle hända. Kunskap på expertnivån uppe på skyddscentrum och FOI är av världsklass. Då kan man ju då ställa sig frågan, vad är risken? Vi har ju hört här förut om vilka hotbilder som finns. Men den första frågan är ju egentligen, kan man värja sig mot det? Ja, det enda sättet som jag ser det som man kan värja sig mot det är egentligen att man har en sån bra uppföljning och kontroll på eventuella, att det skulle finnas eventuella hot som skulle kunna uppstå. När det väl händer så händer det, och då måste man agera efteråt och minimera konsekvenserna utav. Vad kan vi ställa upp med då? Ja, vi kan ställa upp med stabspersonal, experter, på väldigt kort insatstid. Vi har hög beredskap på det. Och vi kan sätta in det vi kallar för CBRM-förband efter begär. Och det förbandet har också mycket hög insatstid och kan flygas in i det område där en sån här olycka eller en sån handling skulle uppträda. Sen kan man då ställa sig frågan, och jag tycker Svante han svarade på det, men jag ska också poängtera det. Det är ju endast genom att man övar de här sakerna och man gör det tillsammans som man får en ordentlig styrka. Man vet exakt var de olika gränsdragningar går, vem som leder och vem som gör vad. Och övning ger färdighet. Slut, tack. Det var också föredömligt kort. Du hade 16 sekunder kvar. Du lyfter upp den ger exempel på de tydliga, goda beredskapsinstanser som finns, och att ni är den nationella kunskaps- eller kompetensbas i landet med skyddscentrum i ett förband. Arbetar ni och övar, och du lyfter upp vikten av att öva. Arbetar ni och övar också konkret ihop med blåljus och andra aktörer i samhället? Ja, för det första så har vi kurser bland annat på skyddscentrum. Och där övar man med skarpa preparat bland annat. Och vi genomför vi har genomfört skarp verksamhet. Bland annat kan man säga så här, vid ett antal sådana här viktiga besök i Stockholm så har vi varit där. Så att jag vill säga att vi både övar och genomför skarp verksamhet tillsammans med myndigheterna. Tack så mycket.
Välkommen att stå kvar, Mats. Och välkommen upp, ni övriga talare. Så får ni dela ut skyltarna här. Om vi ställer frågan så här, kan vi som samhälle stå emot den här typen av angrepp idag och imorgon? Vad säger panelen? Jag skulle vilja... Ja. Jag skulle vilja ta vid där du slutade egentligen då. När det händer så händer det, och då står vi inför fullbordat faktum. Så man måste jobba med det här proaktivt, precis som mot terror i övrigt, och jobba på att uppmärksamma de här individerna som håller på med extremism och har avsikt och kanske en möjlighet att bygga upp en förmåga till att göra det här. Och det är mycket polismyndigheten och säkerhetspolisen som jobbar med det, men även tillsammans med kommuner och andra. Att upptäcka det här i lokalsamhället. Så det arbetet är grundläggande och oerhört viktigt för att minimera riskerna. Det är naturligtvis det bästa sättet att stå emot. Sen som vi är inne på, när det väl har inträffat, ja, då står vi inte emot, utan då kommer vi ha skadeutfall. Då går vi istället in på att vi ska begränsa det här så mycket som möjligt och få så lite skador som möjligt. Där har vi en relativt god förmåga idag. Men som vi har varit inne på, vi behöver öva mer tillsammans. Backar vi bandet några decennier så var vi, åtminstone Svante och vi, var ju inte överens om vem som gjorde vad i ett kaotiskt scenario. Där vet vi idag vad vi har varandra. Jag skulle vilja påstå kanske inte lika bra som man har i London. Men det gäller att komma dit helt enkelt. Fler reflektioner ur panelen? Kan vi stå emot det här? Jag tycker man ska trycka ytterligare på det. Medborgarna ska känna förtroende för myndigheterna. Och då måste myndigheterna ta sitt ansvar. Och det ena ansvaret är att öva och träna tillsammans. Och det andra är att minimera skadorna när det väl uppstår. Och jag tror så här, att om vi går ända längst fram och tittar där våra män och kvinnor möter de facto det här hotet, där har vi högklassig utbildning, vi har högklassig utrustning. Det gäller sen att längre bak vi kommer, längre upp i ledningsnivåerna vi kommer, att vi då som sitter där, att vi har tränat på det som är vårt hantverk, så att inte vi med hjälp av ledning gör möjligheterna sämre. Och där tror jag vi har en resa kvar faktiskt. Ja, nej, jag ska inte bara instämma i det här med övning, men så är det ju. Så vi har ju övat mycket, nu får jag uttala mig för Stockholm, men vi har ju haft någon slags terrortema i flera år, och vi har i år övat mycket kring det här med farliga ämnen också. Men man har också börjat ta tag i det här med utbildningsdelen. För många år sedan så hade vi Räddningsverket och Socialstyrelsen som hade utbildningar i farliga ämnen, och sen har man lagt det på is, och det börjar komma igång ordentligt nu också. Så nu finns det samverkansutbildning, alltså first responder-utbildningar i snart alla bokstäver. Det pågår både inom kemiskt och biologiskt och även RN. Några är klara och några kommer i stort sett under året. Det tror jag också är en vinst, att vi kan ha en gemensam bas att stå på. Och det gäller inte bara blåljusen här, utan även när man tänker tull och kustbevakning och vad det nu kan vara. Så man bygger vidare utifrån det. Ja, FOI har ju ingen operativt ansvar när det gäller att hantera den här typen av incidenter. Däremot så har vi väldigt mycket kompetens och expertis som vi kan bistå operativa myndigheter med i samband med den här typen av händelser. Och i och med att jag jobbar väldigt mycket med hotbilder så kan jag väl bara säga att den här typen av händelser kan ju ta väldigt olika uttryck, beroende på vilka ämnen som används, i vilken omfattning, på vilken plats och vilken tid och i vilken situation naturligtvis. Så kommer det att ställa olika krav på respons och hantering från en rad olika aktörer i samhället. Så att
Och jag kan bara understryka det att enda sättet att bygga på den här förmågan är att jobba med övning och samverkan med informationsdelning framför allt. Vad är det då för konkreta övningar? Jag skulle vilja dra en lans för det här. Vi som nu har avancerad indikering som en uppdrag, vi skulle faktiskt vilja att FOI har ett operativt uppdrag. För det är ni som med er spetskompetens bakom kan ge svaret på vad det är för agens. Så att jag vet att den diskussionen har ju varit, så att jag vill dra en lans för att ni får ett sånt uppdrag. För det är kanske en av de viktigaste förändringarna som jag behöver ha idag, som har en avancerad indikeringsförmåga. Det är att jag har experter som jag kommer åt på noll sekunder. Det är ett bra konkret exempel på vad vi skulle önska oss mer. Vad skulle ni andra säga? Vad gör vi för konkreta åtgärder för att utveckla våra förmågor tillsammans? Eller vad vill ni ha för konkreta åtgärder? Ja, men som Svante sa förut, så personalen här i främsta ledet som arbetar mot det här har ju hög kompetens och bra utrustning. Och det är precis som du säger, alltså att vi som jobbar med ledning får inte förvärra en situation, utan vi ska skapa möjligheter för att arbetet ska bedrivas så bra och effektivt som möjligt. Med det sagt så är svaret lite givet, att bara med såna här enkla tabletopövningar, alltså att öva i ledningsforum på den här typen av scenarion och klara ut vem som gör vad och vad vi har för olika förmågor, så kommer man ganska långt. För där hittar man också felen. Småjävlarna bor i detaljerna här, och får vi tag i dem, då kan vi också förbereda oss på att tackla dem. Vad skulle ni vilja ge för råd till den enskilde då? Ska jag som enskild vara rädd för att åka tunnelbana? Definitivt inte. Nej, det är väldigt dumt att göra det, tycker jag. Utan man ska leva som man tänkt sig att göra. Samhället ska fungera. Men däremot så kan man ju de facto alltid titta bak ryggen eller se sig om man tycker det finns något som är väldigt skumt. Då kan man anmäla det till polisen till exempel. Ja, nej, men man ska ju inte repetera. Nästa fråga. Ja, vi har varit inne, eller flera av er har varit inne på det, men vid sidan av den hälsorisk som personer kan utsättas för då vid en CBNRN-händelse, så finns det ju också en annan typ av risk, nämligen ryktesspridning, rädsla, oro baserad på felaktig information, eller bara en oro för att man kan ha drabbats av någonting. Man kanske känner sig hes i halsen eller vad det nu kan vara. Och det behöver inte vara relaterat till, men man upplever de här symptomen. Vad kan man säga om det här? Vilket ansvar har era organisationer där? Vem kan man lita på egentligen? Det borde jag svara på som kommunikationsdirektör för Försvarsmakten. Nej, men jag upplever att vi lever i en medievärld idag. Med öppna sociala medier, rykte går som en, som man brukar säga, som en grisblink ut i hela världen. Och då är det faktiskt, blir det mer och mer viktigt att man kan lita på myndigheternas information. Det som finns på myndigheternas hemsida och det som myndigheterna går ut med, det ska vara trovärdigt. Jag kan bara instämma. Vi jobbar ju hårt vid den här typen av händelser, att gå ut med det vi vet och vad vi faktiskt inte vet, så att det blir tydligt för den som tar emot informationen vad polismyndigheten vet för någonting och vad polismyndigheten har för lägesbild i de här lägena. Och det är väl också en uppmaning till allmänheten att i de här situationerna så ska man vända sig till myndigheterna, krisinformation.se och sådana saker, för att få information och inte lyssna allt för mycket på sociala medier. Sen hör det till sakens natur att initialt i ett sånt här scenario så kommer lägesbilderna variera, vara olika, och det är väldigt, väldigt svårt att veta vad som är riktigt. Och det är därför det är så viktigt för oss att tala om vad vi faktiskt vet och inte vet. Ja, för att ge ett tekniskt svar så kan man säga att
det som skiljer ut den här situationen från en annan angreppssituation är ju det att även de flesta av oss kan bedöma farlighetsgraden av en liten kniv mot en stor yxa och ett skjutvapen. Vi kan förhålla oss till det där, liksom, hur farligt är det? Men när det gäller den här typen av angrepp så finns det ingen korrelation mellan agens giftighet och den oro som sprids. Alltså det kan ju vara ett fullständigt ofarligt ämne som egentligen bara ger retningar på slemhinnor som kan få vingar i form av ett namn som gör att det får en verkan på en långtidsverkan på människor. Och det här tror jag som vi måste hantera när vi tittar på hur vi ska öva och utbilda. Alltså vad är specifikt? Hur tränar vi på det? Hur tränar vi kommunikationssidan för att hantera det här? Vi kanske måste ta andra risker för att dämpa oro till exempel. Men nu är vi nere i tekniska frågeställningar. Kan det påverka era egna organisationer också? Jag tänker era medarbetare är ju trots allt människor. Naturligtvis. Och det ser vi ju när det händer större händelser att informationen inåt i organisationen är oerhört viktig. Inom sjukvården är det absolut så också att man egentligen behöver höja kunskapsnivån kring det här med farliga ämnen också. För att jag tror att när vi nu har pratat PDV under några år så har nog kommit till att de flesta är inställda på att gå in och göra en insats. Börjar vi blanda in kemiska ämnen så är man mer tveksam. Börjar vi prata om biologisk smitta, det räcker ju med ett Ebola-fall som inte är antagonistiskt. Men det är inte helt lätt att få en ambulans att vilja åka dit. Och det handlar om en kunskapsbrist i det fallet. Så att det finns, vi behöver utbilda och öva. Har vi någon i publiken som har någon fundering eller fråga så finns det möjlighet att ställa det nu. Ska du få prata i mikrofon här så du hörs till tittarna också. Jo, ni pratar ju om sociala medier och så vidare och den information som ni går ut med där. Hur vet vi som medborgare i landet så att säga att vi kommer in på rätt sida, att det inte är en fake-sida där man lägger in felaktig information? Det är en bra fråga. Jag skulle vilja säga så här att man bör som medborgare ha en följa de myndigheternas normalbild på sina hemsidor. Och gör man det, om man följer till exempel räddningstjänsten eller polisens hemsida, då kommer man nog att märka om det verkar vara någonting som är obsolet. Så att, jag tror att man måste lita på några så att säga, hemsidor och följa dem kontinuerligt. För då har man förhoppningsvis en hyfsad bild. Sen kommer ju andra saker. Vi har ju radio och så vidare också. Att man kan lyssna på det för att höra då vad som exakt har, vad myndigheterna säger till exempel till journalister. Vi har ju haft en diskussion om VMA, viktigt meddelande för allmänheten och de här semaforerna. Och, alltså ett tag så fanns det ingen anledning att ha kvar dem där, för det var gammal teknik, fungerade inte. Nu finns det mycket bättre sätt att sprida information. Och sen tillbaka igen då, nu sprids det så mycket information så man kanske måste ha något mer gammaldags. Någonting som är byggt i ett mycket tristare, tråkigare format, men som är kanske lättare att kontrollera formatmässigt. Och så, jag känner att vi har gått liksom ett varv runt när det gäller det här. Att, ja, men då är det väl så här. Det här är inte sekunduppdaterad, den här informationen. Den kommer från en myndighet som vi alla är trygga med. Och den hanteras liksom, inte analogt, men ni förstår vad jag menar. Det tror jag är ett sätt att kunna lösa det du säger. Det vill säga, man känner igen sig. Det är inte lika snabbt som Expressen Live. Men när det väl kommer, ja, men då har vi hunnit kolla. Jag ska poängtera lite grann. Jag tycker också, när man söker på sociala medier så vill många människor ha den totala sanningen med en gång. En myndighet kommer aldrig ge den totala sanningen. Och det är ett sätt också att säga, jaha, det är nog rätt så trovärdigt. Därför man säger som myndighet att vi återkommer när vi har mer fakta i mål. Handlar om att lära sig känna igen myndighetens röst i fredstid, alltså.
Nu finns möjlighet för er att komma med någon avslutande kommentar. Då vill jag säga varmt tack till våra paneldeltagare och till er som har deltagit, både som lyssnare här idag i tältet och på andra sidan kameralinsen. Jag hoppas och tror att vi alla har fått med oss något nytt, intressant perspektiv, nyttigt perspektiv. Jag vill också välkomna er tillbaka imorgon då vi samtalar med en panel på temat kris i Almedalen. Vad gör vi? Utifrån ett fiktivt scenario som författaren Lars Wildring har tagit fram. Det gör vi imorgon här 10:00. Men nu direkt efteråt så kommer Birgitta Liljedahl att finnas här ifrån FOI i tältet. Så att det finns möjlighet, och våra paneldeltagare är kvar en stund här, så att det finns möjlighet att ställa frågor i lite mer personlig miljö. Varmt tack!